Nu är det faktiskt inte längre. Jag är så här nära. Jag ska grina hela tiden. Jag tycker att det är så jävla jobbigt och jag kommer aldrig fram. Liksom har läggat ner och sova. Jag förstår inte hur jag ska orka äta. Och sen ska jag upp i morgon. Ta mig 46 kronor. Det är liksom för konstig blåsa. Här är en mysig tå just nu. Alltså... Ja, nu står jag här vid starten av Kungsleden. Att få börja med lite sol, va? Det känns inte så pjåkigt. Alltså jag måste bara kolla på det här. Det är så jävla fint. Det är otroligt. Igår första dagen så haltade jag in i stugan. Och idag dansar jag in. Så där är jag. Tredje dagen klar. Idag har jag mött upp med en bekant, Johanna. Så jag har haft sällskap hela vägen från Ammarnäs hit idag. Idag var den dagen som jag skulle bo i tält för att rävfallstugan var bokad. Men det föll sig så att Johannas släkt har en sån här vacker liten stuga. Så det blev några extra kilometer idag, men så himla värt att få sova på sånt här ställe. Så, framme i Adolfström äntligen efter 54 kilometer. Phew. Nu har jag två dagar kan man väl säga, som jag har lite tajt med tid för att hinna med olika båtar. Jag ska inte säga att det är jobbigt eller inte. Thank you.
vilken lyx! Fan vad jag är trött. 43 kilometer in nu. Och har då 20 kvar. Det är några trötta fötter kan jag säga. Nu är det faktiskt inte längre. Herregud, igår var en riktigt, riktigt tuff dag. Det var tufft när jag var där ute, men det var tuffare när jag kom hit. Jag fick frossa, feber. Orkade inte tänka, orkade inte göra. Kände att fan, jag fixar inte det här. Och ytterligare en gång till så har jag fått bevisat hur jäkla mycket lite sömn gör. Jag är fortfarande lite mosig. Fortfarande ont i fötterna. Men inte alls i närheten av hur jag mådde igår. Igår förstod jag inte att jag skulle kunna ta ett steg till. Men nu känns det faktiskt som jag är redo att dra ut. Packa ihop, försöka trycka in min frukost. Jag mår ju också lite illa så det är svårt att äta. Men äta måste jag verkligen göra just nu. Så jag ska göra mitt bästa. Och sen iväg. Idag ska det regna hela dagen också. Det blir roligt. Väldigt roligt. Sista dagen. Äntligen. lämnar Chekcha nu och ska bege mig mot Abisko. 49 kilometer idag. De sista dagarna har varit svintuffa. Jag har jättemycket skavsår. Och skorna känns som att de är typ 2-3 storlekar för små. Så att det är en riktig plåga att sätta på sig dem. Jag får käka värktabletter för att stå ut med att gå. Men igen, det är så mycket som repar sig under natten. Så det är helt otroligt. Även om jag nu knappt kan sova för att jag har så ont. Sista biten. Okay.
den på 10 dagar. Hemma var en teobisk.